2-0 i den här matchen. Vad tycker du om din egen insats? Jag tyckte att jag spelade bra som laget. Vi hade lite det här kanske problem med vad ska man säga, så här får jag tappa orden för tillfället, men tempo eller så här, när vi håller i bollen i första halvlek, när vi går på snabba anfall och så här, så strukturen blir lite sämre. Än sen i andra halvleken tyckte jag att vi spelade jättebra, var klart bättre lag än Rijeka och vann också den här matchen förtjänt. Så det här 4-1 nu sammanlagt över 180 minuter, så det är väl inte så mycket att diskutera då. Märker du av någon tydlig skillnad i spelsätt jämfört med de allsvenska lagen ni brukar möta? Svårt att svara på den frågan. Det här säkerligen lite, alla lag har ju sin egen identitet och försöker spela fotboll på sitt egna sätt, men det här, vi har ju ganska klart det att såklart vi anpassar oss lite enligt motståndaren, men vi vill ju göra vår grej och spela fotboll så som Djurgården vill. Vi spelar fotboll, tyckte jag att vi gjorde det idag också, så det här, speciellt här hemma så vill vi föra matchen och det tyckte jag att vi gjorde. Att vi, ibland måste vi försvara oss lågt, för de är också ett skickligt lag, men då gjorde vi det ändå liksom aggressivt och kontrollerat, och sen ändå kunde vi vinna boll på deras planhalva också och ha långa anfall. Så att jag är mycket nöjd med hur vi spelar idag, och det här svar på frågan, jag är inte det kanske. Såklart liten skillnad, men det här huvudsaken är att vi uppträder som Djurgården vill uppträda. Nästa match blir nu mot Sepsi i Rumänien. De slog ut Olympia på straffar precis. Vad tänker du kring att åka ner dit? Ja, det blir tufft. Det blir en tuff utmaning. Jag har ingen aning egentligen om motståndet hittills, men om de har tagit sig vidare till kvarrunda 3 i Conference League, så är det helt säkert ett bra lag. Och det kommer bli en tuff utmaning för oss igen. Jag var med landslaget nyligen, eller i juni, i Rumänien och spelade. Det är aldrig lätt att spela mot rumänskt motstånd, vare sig rumänska landslaget eller ett klubblag. Så det kommer bli en tuff utmaning, men vi det här har som målsättning att ta oss vidare till playoff-rundan, eller gå vidare. 1500 supportrar fick ni med er borta i Kroatien och nästan 20 000 idag. Vad tycker du om supporternas stöd? Ja, alltså det är så härligt att spela framför våra supportrar, och det var ju inte helt, men nästan en hemmamatch borta också när det är Rijeka, och idag var det ju liksom, vi vill bjuda på bra fotboll till våra fantastiska fans, och de liksom de får oss att flyga ut det där, och vi vill erbjuda liksom så här valuta för pengarna när de liksom kommer och ger allt för oss, och det vill vi också göra för dem, så det är härligt, det är en bra symbios känns det som för tillfället mellan laget och supportrarna. Hur ska du fira den här vinsten nu då? Jag tror att Bosse har planerat någon liten. Kanske vi får ta en öl för att fira och det här. Vi spelar ju inte nu. Vi har ingen allsvensk match nu i helgen, så vi hinner väl kanske ta en öl tillsammans med laget och sen ladda om för nästa torsdags kvarmatch. Tack så jättemycket. Tack själv. Hejdå. Sådär Jakob. Det är 2-0 vann ni med idag, och det är ännu en nolla för dig. Vad tycker du om matchen och din egen insats? Först och främst, jag laget en alldeles fantastisk insats. Det är ett väldigt skickligt lag vi möter som spelar väldigt bra i perioder, men vi hanterar det väldigt bra. Och det tycker jag väl har varit genomgående för hela säsongen, att vi, det är en otrolig lagmoral, att även om vi kanske har lite, har perioder där vi kanske är lite mer, lite mer defensiva, så hanterar vi det väldigt bra. Samtidigt som vi är väldigt skickliga på att liksom blixtra till framåt också. Så jag tycker att hela laget gör en fantastisk insats. Alla som startar och alla som kommer in gör sitt avtryck på matchen. Och personligen, ja, det är väldigt skönt att hålla nollan. Det är det alltid. Det blir väl ingen supertuff räddning, men det är väl liksom någon utrustning här och lite sånt också som man får göra. Det är inte alltid bara att rädda bollar, utan det är väldigt mycket annat också.
Och ja, det var väl skönt också att Banda tryckte dit 2-0 målet som jag väl kan lite njuta lite extra av. Jag såg att du sprang över hela planen då för att fira med laget, och det är inte direkt första gången. Känner du lite utanför där borta på din sida eller? Alltså, alla springer ju upp och så blir man kanske kvar där. Så jag försöker väl ta de chanser jag får att kunna springa upp och fira med resten av laget. Inte något att ha något emot att fira med bollkallare eller spelare som värmer upp eller mot fansen. Men det är klart att det är väldigt roligt också att springa upp och ge en klapp på axeln till den som gjorde mål. Nu var det precis Sepsi, det rumänska laget, som vann på straffar. Så det är nu nästa torsdag som ni ska ner redan. Vad tänker du kring det? Det blir en intressant match. Ja, vi har lite efterforskning att göra gällande dem. Men som alltid när man spelar mot lag från andra delar av Europa, så är det väl ett tempo och en fysik som man får förbereda sig på. Men det blir roligt. Det blir ett äventyr. Nästan 20 000 lösbiljetter var sålda till matchen idag. Hur mycket hjälper det att ha ett sånt enormt stöd här på hemmaplan? Väldigt mycket. Det tror jag väl är en av faktorerna till varför vi varit så bra här på hemmaplan. Vi har massivt stöd varenda match, varenda minut, och det betyder så otroligt mycket för oss. Det är alltid underbart att kliva ut inför de här supportrarna och känna det stödet. Man växer några centimeter. Det var 8:e raka segern. Vad är hemligheten? Varför går det så himla bra just nu? Egentligen för att vi spelar som vi vill göra, och vi följer vår plan fullt ut, samtidigt som vi också har en väldigt, väldigt bred trupp som alla pushar varandra till att prestera från sin bästa sida. Jag tycker hela säsongen så har det varit så att vi har jobbat väldigt stenhårt på träningar och sen gjort det vi tränar på under match. Och ja, perioder, under vissa perioder i våras kanske det var att lite stolpa ut någon match här och var. Men egentligen så tycker jag att hela säsongen har präglats av en otroligt hög nivå från samtliga på såväl träning som match. Schiller avslöjade för oss att Bosse har planerat någon fest här eller någonting för er. Kan du veta några mer detaljer om det? Nej, det gör jag inte. Det kan jag faktiskt inte säga att jag gör. Det blir nog att kolla vad som gäller och så dyka upp. Tack så jättemycket. So, Banda, another goal and yet another fantastic match from you. How do you feel? I feel really, really good. I feel ecstatic, I would say, happy. And the fact that we've qualified for the next round is something that we've been hoping for, and it's happened, so I feel really good. There's been a talk about a new contract. Do you have anything to say about that? I spoke to my agent, I spoke to Buse, so I'm sure they're going to have something coming up in a few couple of weeks, maybe months, I'm not sure. So like I said, that's for them to handle that issue. For me, it's just to do what I can do on the field. Yeah, so I'm sure they have something that they're discussing, so they're going to let me know probably in a few weeks or something. Correct me if I'm wrong, but I think you are the player that has created the most points for the team in the fewest minutes. How does it feel to have done that for the team and still not regularly start? I'm not sure about that stat, but like I said, I haven't really checked it out. But if that's the way it is, I think it's something that gives me confidence going forward.
every time the coach puts me on the field, he obviously expects something from me to either change the game, the complexion of the game, and if I can contribute in one, two, three ways to help the team go forward, then that's exactly what I have to do, be it assisting, be it scoring, or just having a solid game for the group as well. Next Thursday, you're going to be playing Sepsi from Romania. Do you know anything about them or the country? No, not really. I don't know anything about the team yet. But probably gonna watch them and study them a bit to see how they play and what kind of team they are. So I would say confident going forward. Also looking forward to it. It's gonna be a good challenge. So yeah. There was almost 20,000 fans at the arena here today. How much does it help to have that kind of support? Nah, it helps really, really good because I remember before the game started, you couldn't even talk to your friend who was 2 meters because you couldn't hear because of the noise. That's something that helps us going forward. Even if we're down, they keep on cheering and cheering. I'm sure that was the difference yet again today with their support. It gave us the extra energy to keep on pushing and pushing. And we would say every time that we have home games, they come in numbers and we ask them to always come in numbers and cheer us up because they give us the extra energy to push and get the results. Are you going to go out and celebrate today? I'm not sure. Maybe have something with the team, probably dinner or eat. I'm not sure about that one, but either way, it's a happy evening, so we just have to celebrate one or the other. Yeah. Perfect. Thank you very much. Isak, ett mål och en hållen nolla idag. Vad tycker du om din egen insats idag? Jag tycker jag gör det bra. Kanske bättre i andra halvlek då känns som vi har mycket bättre kontroll på dem. I första tycker jag att det blir lite halvfarligt i vissa lägen. Och som en del av mittlåset så känner jag att vi inte kanske riktigt gjorde det så bra som vi hade velat. Men såklart, sett i det stora hela så gör de noll mål. Vi gör en bra match. Så jag är nöjd med min insats. Kan du ta sig igenom målet? Jag sa det här innan att det gick ganska fort. Så det var lite svårt att hänga med. Men vi hade pratat om att Hjalmar skulle gå på bortre i den här matchen. Jag hade uppgiften sist. Eftersom jag hade den uppgiften sist så visste jag att det var mycket dragningar. Och när det blir så kan det bli så att bollen dimper ner, träffar någon och dimper ner. Så jag försökte vara på rätt plats vid rätt tillfälle och den här gången gick det. Du landade nästan på mig när du hoppade över staketet så jag ramlade av stolen och den gick sönder. Så jag fick stå resten av matchen, så tack för det. Men nästa match, det är om en vecka i Rumänien. Hur mycket vet du om laget eller landet och hur känner du inför den matchen? Faktiskt ingen aning. Jag hade inte så bra koll på vilka vi skulle kunna möta. Men vi hade lite koll inne i omklädningsrummet. Det blev tydligen straffläggning i det mötet där. Så då fick jag veta att det blev rumänskt motstånd. Men vad det är för lag, vad de spelar för fotboll, jag har faktiskt ingen aning. Så jag ska inte uttala mig för mycket om det. Ajax och nu Basel har ju ryktats vara ute efter dig. Vad tänker du kring det och hur ser du fram emot ett potentiellt Europa-äventyr? Nej, såklart det är jävligt kul. Det är ett kvitto på att man spelar en bra fotboll om klubbar av den digniteten är intresserade. Så det är lite av ett kvitto och det ska man vara stolt över. Men jag försöker mest fokusera på nästa match och jag är mån om intresset, men jag tänker inte på det alldeles för mycket, utan det är Bosses jobb och bestämma när han känner för att släppa mig. Jag har kontrakt tills december nästa år, så det är hans beslut att ta lite. Du och Hjalmar har ju växt ut och blivit kanske allsvenskans mest stabila mittbackspar. Hur ser du på samarbetet med honom? Jag tycker vi har ett bra samarbete och jag tycker att han har gjort det riktigt bra i att ta på sig kanske lite större ansvar med mig som är ny och lite oerfaren på den här nivån. Så jag tycker att han, även fast han gjorde ett fantastiskt år förra året, så tycker jag att han nästan har
steppat upp i år och tagit på sig ett mycket större ansvar och försökt hjälpa mig med mina svagheter. Så jag tycker att varför cred jag än får, så tycker jag Hjalmar förtjänar minst detsamma. Och det är kul att spela med honom. Vi är båda unga och ser på fotboll lite på samma sätt. Vi försöker spela en offensiv fotboll med bollen och spela ganska vågat och sådana grejer. Så jag tycker vi passar bra ihop. 1500 djurgårdare som följde med ner till Kroatien och nu nästan 20 000 lösbiljetter sålda. Hur mycket hjälper det att ha ett sånt otroligt stöd med er vart ni än åker? Nej, det betyder extremt mycket. Det känns som att bortaföljet som var med sist nästan sjöng in det där 2-1 målet. Och det känns nästan lite samma idag. De sjunger in mitt 1-0 mål och sen bandas 2-0 bara farten. Och det betyder extremt mycket att ha ett sånt stöd i första rundan. Jag vet inte vad det landade på, men det känns som det var runt 20 000. Så det är fantastiska siffror och det känns som att det bara blir bättre och bättre. Självklart också med våra resultat så lockar det nog fler folk att komma och stötta Djurgården. Men det är kul och med såna här kvällar och såna här vinster så vet man aldrig hur många nya säsongskortsinnehavare man har tillförskaffat sig den här matchen. Hur ska du fira det här då? Vi fick höra från Schiller att Bossa har planerat någonting. Vet du någonting mer om det? Nej, jag har inte så bra koll faktiskt. Jag är inte riktigt helt hundra. Mina föräldrar har varit utomlands och jag ska åka och hämta dem på Arlanda om några timmar. Sen blir det hem och snarka. Jag är trött i kroppen. Men något kanske det blir faktiskt. Några bärs får du dricka. Jag är inte mycket för bärs, men... Men en kväll som denna kanske man nästan borde testa. Tack så jättemycket.